Jag heter Malin Persson och är diakon i Svenska kyrkan i Haninge. Själavård är ju ett begrepp som används väldigt länge i Svenska kyrkan. Det är mycket samtal. Det kan handla om allt mellan himmel och jord, men det kan handla om trosfrågor. Man kanske vill fundera på vad som står i Bibeln. Men det kan också handla mycket om existentiell hälsa och meningen med livet. Själavård är viktigt för att jag kan se mig som en medvandrare med den här personen. I kyrkan så kallar vi dem för konfidenter. Att jag är en medvandrare för att stärka individens egen självkänsla, välbefinnande. Så att jag går med en bit på vägen och sen så tänker jag att den går vidare till en annan. Den kanske behöver mer hjälp eller så går den vidare ut i samhället och har blivit stärkt. Fått en egen stärkt självkänsla. Terapi är ju då behandling och det är ju inte själavård. Själavården är också gratis. Terapi i Sverige är ju väldigt svårt att få eftersom det inte går under den allmänna sjukvården. Och ibland kan det vara så att man kanske börjar att träffa någon från kyrkan. Och sen så känner man att jag vill gå vidare. Eller att jag kanske känner att den här personen behöver mer hjälp, mer gå in på djupet. Att jag då kan hjälpa den genom att hänvisa den till att gå i terapi.